Så är du varmt hjärtligt välkommen också till den här veckans webbsändning från Gemensam Framtid, där vi nu finns som vanligt i våra lokaler på Alvik. Men bara nästan faktiskt, om vi ska vara alldeles ärliga. Vi har fått gå in i ett litet rum här nu som vi har lånat av Diakonia, och det är bra faktiskt att kunna hjälpa varandra också på kontoret här. Mitt namn är Lasse Svensson, jag är processledare i Gemensam Framtid. Och du kan höra av dig till oss direkt nu, du som tittar på det här live. Du kan klicka i den där rutan som du ser mig på, och där kan du chatta med oss. Du kan också mejla in på live@gemensamframtid.se, och så ska vi försöka hantera de frågor som kommer in. Och ser du detta när det inte är live, så kan du också mejla in frågor faktiskt på samma mejladress. Så tar vi hand om det också och försöker fånga upp dem till kommande program eller svara direkt. Nu har jag inte någon soffa här, men jag har ändå ett litet bord, och runt detta har jag samlat er två. Välkomna hit, Gunilla och Lennart. Tack. Ni är här för att ni är ansvariga för ett av de här tre fokusområdena som vi har i kyrkan. Vilket fokusområde är ert? Det är fokusområde uppdraget. Det är bra. Det är spännande. Mm. Hur kan man översätta det, Lennart? Vad innebär det i förlängningen, uppdraget? Ja, man kan väl säga kanske att det för samman då, där vi pratar om mission ibland, och ibland pratar vi om evangelisation. Och då tänker vi mission väldigt mycket internationellt och evangelisation nationellt, även om vi försöker se att de här uppdraget är liksom kanske ett nytt sätt att uttrycka det då. Att det är mitt uppdrag vi har tillsammans som kristna och som kyrka. Just det. Gunnar, det blir ett läxförhör här då. Vi har ju tre stycken fokusområden. Vilka är de två andra då? Mm. Det är ett fokusområde som leds av Ulla-Marie Gunnar och Per Westblom. Det handlar om Bibel och bön. Just det. Där finns också Thomas med, tror jag. Ja, just det. Thomas Hammar är med där också. Och sedan har vi ett fokusområde som handlar om trovärdighet. Som leds av Inga Johansson och Anders Svensson. Just det. Vi ska återkomma till er om en liten stund och prata mycket mer om ert område. Jag ska bara passa på och verkligen trycka nu på att det kommer 21 stycken regionala samlingar framöver. Då vi kommer också föra en del om fokusområdena, men inte minst regionutredning och strategiska inriktningar längre fram. Och också Ekumenias organisation framöver. Så det kommer vi trycka på de närmsta sändningarna, de närmsta veckorna framöver här. Så det hoppas jag att ni har koll på, så att ni går på någon nära er. Och ni kommer vara med också på en del personligen här. Jag vet att du, Lennart, är gällande redan i helgen. Ja, de första är ju nu lördag söndag på lördag i Matfors. Matfors, ja, utanför Sundsvall, för Västernorrland, Jämtland. Och sen i Brunflo utanför Östersund för Jämtlands län då. Just det. Så att det blir premiär där uppe. Det blir bra. Jajamän. Det ser vi fram emot det. Och få höra rapporter också om det. Vi får väl ta med kameran och göra ett litet klipp där. På tal om klipp, så brukar vi varje vecka ha något litet klipp från något annat håll. Och nu har vi ett litet klipp där vi ska få träffa samfundsledarna i de tre bildarsamfunden. Eller för Metodistkyrkans del så är det inte biskopen, men väl biskopens ställföreträdare Bimbi Oliver, som vi får lyssna till. Ett litet klipp med lite glada hälsningar till oss. Varsågoda. Då sitter jag här med Karin Wiborn, som är missionsförståndare i Svenska Baptistsamfundet, som ju fortfarande finns och existerar på alla sätt och vis, samtidigt som man då naturligtvis finns med då i det här Gemensam Framtid, Nya kyrkan. Hur är det? Spännande. Jag tänker att vi har tre spår. Det ena är att vi har mission as usual. Det pågår missionsverksamhet som alltid. Församlingarna har sitt församlingsliv, och vi försöker arbeta på att vara en gemenskap av församlingar. Sen är vi inne i en period när vi ska avveckla baptistsamfundets arbete som gemenskap och inveckla det i Gemensam Framtid. Jag tänker att det vi gör idag kommer att rymmas allt mer i Gemensam Framtid och den kyrka vi tillsammans vill skapa. Så nu blir det så att vi får utskick till församlingarna från respektive samfund och från Gemensam Framtid? Så blir det nog ett tag, ja. Men jag hoppas att det ganska snart blir så att man får ett utskick från Gemensam Framtid, och i det utskicket finns också det som behövs komma till baptistförsamlingar. Så övergången är ganska så flytande. Men när är den klar då? Jag hoppas att den är klar i konferensen 2012. Då ska det firas. Blir det raketer då? Det blir som för miljövänliga raketer. För vi måste vara ett trovärdigt samfund. Ja, det ser vi verkligen fram emot. Tack så mycket. Tack så mycket.
får man inte skjuta raketer nu heller. Jag var så upprörd i somras på World Scout Jamboree. Det var ju som... Så hon rullade. Sitter lite nära dig. Nu sitter jag här med en alldeles, ja nu kan man nästan säga nybliven missionsföreståndare i Missionskyrkan, är det inte så? Tillförordnad sedan 1 september, ja. Det är ganska nyss. Olle Alkholm, det är du? Det stämmer det, ja. Välkommen till soffan. Du, det är ju så här att vi pratade med Karin nyss här om att vi lever ju parallellt med de gamla samfunden och det nya. Hur tycker du det funkar? Det är väldigt spännande. Det finns frågor som är svåra att lösa, men jag tror inte det finns några frågor som är omöjliga att hantera. Men vi kommer att få leva under en tid med den här dubbelheten att både vara gemensam framtid och till exempel då i mitt fall Missionskyrkan. Tror du att man kan få till ett avtal mellan gemensam framtid och Svenska kyrkan liknande det som Missionskyrkan haft till exempel? Tror du att det är svårt? Det tror jag är fullt möjligt, men det kommer inte att gå väldigt fort, utan det kommer att ta sin tid därför att det behöver förankring i lite olika organ och sammanhang. Då så, då får vi invänta det. Tack så mycket för att du kom, Olle. Tack så mycket. Är du tyken där nu? Med mig i soffan nu så har jag fått Bimbi Olberg som är biskopens ställföreträdare i Sverige för Metodistkyrkan och därmed också distriktsföreståndare. Hur är det med dig? Tack, det är alldeles utmärkt. Det var bra det. Du, Metodistkyrkan hör ju i Sverige hör ju till United Methodist Church i världen. Och den nya kyrkan kommer också ha någon slags relation, tror vi. Du kan berätta lite om den resan. Ja, resan har varit lång därför att det har inte hänt egentligen tidigare att någon velat lämna Metodistkyrkan och samtidigt vara kvar. Och vi har därför fått gå igenom en ganska lång och knepig process där det har tagit bra lång tid att försöka förklara för människor vad det egentligen handlar om och varför. Men vi har kommit så långt så att nu är alla ljusgröna. Och relationen här, och den heter någonting väldigt fint. Affiliated United Church. I princip skulle man kunna säga att det är en sorts association. Alltså man blir en associerad medlem med rätt att skicka delegater till konferenser och annat. Men inte rösträtt. Det finns alla möjligheter att i framtiden med församlingen ha utbytesprogram alltså med hela eller i alla fall halva världen. Så det ser vi fram emot. Tack så mycket Bimbi för att du kom hit i soffan. Tack själv. Vi gör så att vi vänder oss till er istället, för ni är ju här live och man både ser och hör er. Ja. Gunilla, uppdraget då ska vi tala om. Hur jobbar ni med det här stora området? Hur tar ni er an detta? Just nu så är vi inne i en fas där vi lyssnar väldigt mycket. Jag och Lennart har ju inte någon ambition här av att hitta någon revolutionerande metod som löser uppdrag så att säga, för kyrkan på en kvart. Utan vi försöker att lyssna. Vi har ju ett otroligt rikt arbete i våra tre bildarsamfund. Ett rikt tänk ifrån människor. Mycket satsningar. En del avslutade projekt och annat. Så att vi har mycket stora öron och försöker ta oss runt och lyssna in olika saker. För att sen också försöka konkretisera ner vad är det som vi skulle kunna vara som en resurs. Tanken är ju att de här fokusområdena ska ge oss en smak av vad det är att vara gemensam framtid. En ny kyrka i Sverige. Det är viktigt att komma ihåg det att vi inte på något sätt har varken ambitionen eller uppdraget att täcka in allting inom det här området. Ja. Utan, och det har ju funnits lite riktlinjer då ifrån både den verksamhetsplan som togs vid bildarmötet och en del ifrån kyrkostyrelsen som vi har fått som lite medskick då att fundera kring. Så vi håller på att formulera och de här regionala samlingarna blir ju viktiga tillfällen då vi testar några idéer och tankar då för att få respons på. Så vi vet om vi överhuvudtaget är på rätt riktning och om det här smakar gott så att säga när man hör det då.
Just det. Och nu är ni då i ganska rejält en uppstartsfas får man väl säga. Ni började ju era små tjänster i detta som ni väl också är från 1 september. Så att så värst långt kanske ni kan ju inte, tänker jag, ha kommit så. Men när kommer man ut i församlingar märka liksom att nu får vi någonting här från fokusområdet uppdraget att sätta tänderna i? Vi hoppas ju, så som det är planerat, så är ju hösten här en planerings- och en planeringsfas kan man ju säga. Men vi hoppas ju att vi under 2012 ska kunna ha igång saker som kommer att märkas ute i församlingen. Som sagt var, det är svårt att säga exakt, men senast hösten under 2012 så tror vi att vi har saker som är tydligt på gång. Träffade Bibel och bön här i soffan förra veckan. Då talade Per om att de siktar mycket på fastan inför påskfastan. Har ni något sånt där, vi hörde om lite om er andra halvan på 2012, men har ni något sådär ni siktar in det på särskilt när det kommer synas och märkas? Jag tror ju att Bibel och bön kanske är det som kommer konkretast och först utav de här fokusområdena, och det känns ju riktigt och gott att det är så. Vi har ju nu då försökt formulera några områden som vi vill testa lite grann när vi möter människor på regionala samlingar och sånt där. Och det ena handlar om hela ett slags förhållningssätt då från kyrkan, att stödet till den lokala församlingens förnyelse, utveckling och växt är det som står i centrum, liksom i hela tänket. Och inom det är då med att både stödja de församlingar som redan lever och finns, de som kanske behöver en omstart, eller på att också att det får växa fram nya församlingar på platser där det behövs. Så liksom, det är ett sånt här område som vi jobbar med nu. Och där tror vi att det kanske blir vissa inslag kopplat till det där som vi kan konkretisera och som börjar märkas under det kommande året. Men jag tror inte vi idag kan säga liksom någon exakt tidpunkt eller så. Nej, det är tidigt som sagt. Ja. Du sa att ni lyssnar mycket nu i den här fasen. Har ni hört någonting sådär som du har känt att det här visste jag inte om, eller det här var jätteintressant eller spännande? Finns det något du kommer att tänka på direkt? Jag kan nog säga att generellt så har det nog varit det här att det pågår väldigt mycket gott arbete och att det finns väldigt mycket engagerade människor. Jag har lite svårt att plocka upp liksom någonting som var helt nytt så för mig just nu. Men jag tycker att jag är... Det är väldigt roligt. Man ska ha klart för sig, även om vi står här som ledare för det här fokusområdet, så handlar det ju inte om att det är vi så att säga som gör hela arbetet, utan vår uppgift är att försöka också plocka fram goda lokala exempel som kan så att säga gynna hela kyrkan, ja, även om vi försöker sätta någon slags inriktning på då. Men inte minst inom det här området som du var inne på nu, Lennart, med församlingsutveckling, växt och omstart och så, finns det jättemycket spännande som redan pågår och som kan inspirera andra delar av kyrkan. Vilka regionala samlingar kommer du besöka? Om man åker till Vårgårda, Skövde eller Göteborg så träffar man mig. Så där, ja. Så du håller dig lite... Jag håller mig lite hemma omkring, ja. Men du reser också, vet jag, något lite längre ifrån. Ja, jag är ju Matfors och Brunflo nu då, och sen Ludvika, vilket ju också är den geografi jag är van vid. Men sen ska jag göra en liten utflykt till Köping. Köping såg jag. Annars det ligger väl i också lite resursbevarande och sånt där, att vi inte ägnar all tid åt resande och sådär, när vi finns på lite olika platser. Det är bra, då räcker resurserna till mig, för jag är på 11 utav de 21 tror jag. Men ja, vi får ju se till att det räcker för oss alla. Ni är bara 3 kyrkoledare och vi är 6 som just det. Kopisområden. Just det, precis. Ja, det blir lite annorlunda på det sättet. Ja, det ser ut som att våran tid börjar rinna mot sitt slut. Så vi tackar er så mycket för att ni kom hit till, tyvärr blir det ingen soffa denna gång då, men till bordet. Tack. Och tack för att ni gör det här jobbet för den nya kyrkan. Och så tackar vi dig som har tittat också. Och vi avslutar som vi alltid gör med webbsändningen med att kort be tillsammans. Vi tackar dig Gud att du är så stor och så mäktig. Med att du bryr dig om oss precis som vi är. Att du älskar oss precis som vi är. Och vi tackar dig Gud att vi får se oss som dina barn. Och vi ber Herre att du ska välsigna oss var och en. Och att du ska välsigna din kyrka, den kyrka som vi arbetar med och för här på våran jord i vårt land.
Vi ber i Jesu namn. Amen. Stort tack och på återhörande återseende nästa vecka.